Skulle du kunna lite sammanhållet beskriva Jean-Claude som person för domstolen här? Han är en varm, omtänksam, vänlig och mycket ömsint människa. Vet du vad Jean-Claude är misstänkt för, alltså, eller vad han är dömd för i det här målet? Ja, det vet jag. Ja, och vill du berätta vad du har hört att han är dömd för? Han är dömd för att ha fört in sitt kön i kvinnans mun och ha hållit fast hennes huvud och tvingat sig på henne på det sättet. Dina spontana tankar om det utifrån din kännedom om Jean-Claude, vad är de? Att det finns ingenting våldsamt eller hänsynslöst hos honom. Har du någonsin uppfattat honom som våldsam? Aldrig. Men ni har ändå känt varandra i många år. Ja. Varit i många situationer, antar jag. Ja, det har vi. Kanske varit osams ibland. Ja, det har naturligtvis hänt i vårt långa äktenskap. Har du någon gång sett honom bete sig på ett våldsamt sätt mot någon? Aldrig. Nej. Har du i en intim situation med Jean-Claude någonsin eller varit med om att han helt plötsligt har ändrat karaktär från att ha varit omtänksam till att bli brutal och aggressiv eller så? Nej, det har jag aldrig upplevt. Har du varit med om att han har dragit dig i håret? Aldrig. Det finns uppgifter i målet om att han har med någon slags van gest dragit en människa i håret utöver en sängkant. Har han betett sig på det sättet mot dig någon gång? Aldrig någonsin. Nej, okay. Trots att det här gäller en situation där din man uppenbarligen har varit med en annan kvinna när ni var gifta. Varför ville du det? Jag vill berätta om vem han är. Om den omtänksamma och inlevelsefulla människa han är. Mm. Och att han inte på något sätt motsvarar den nidbild som har målats upp av honom. I den här artikeln, är ju inte hela den ingiven till hovrätten, så är det ju 18 kvinnor, varav en av dem är ju målsägande. 18 kvinnor, varav flera av de här kvinnorna är offentliga personer. Det pratas om grova sexuella trakasserier och övergrepp. Ja. Det är en tidningsartikel som i huvudsak bygger på anonyma berättelser och påståenden. Många av dem är ju inte anonyma. Flera av de här kvinnorna har ju gått ut offentligt med namn, med bild och så vidare. Det är ett par stycken som har gjort det. Du kan väl inte veta hur Jean-Claude har varit mot flera andra kvinnor som omnämns i den här artikeln? Jag känner honom som människa. Ja.